försöker göra en inspelning utav Fanconis anemi. Och till att börja med så Fanconi var en schweizisk barnläkare och han hade flera bröder och de var alla korta och hade pancytopeni. Kommer man bara ihåg hans bröder så kommer man ihåg ganska mycket om Fanconis anemi. Det är en genetisk åkomma, patienterna är ofta korta och de har påverkad hematologi. Det här är alltså en sjukdom som karaktäriseras utav en DNA-skada. Majoriteten utav patienterna får på sikt cancer och det är ofta myelodysplastiskt syndrom eller akut myeloisk leukemi. Och prognosen är som bäst om det är så att man kan genomföra en benmärgstransplantation innan man får den här cancern. Det är också vanligt med skivepitelcancer. Jag har ritat in benmärgen där och den är fattig. Vid 40 års ålder har 90% av alla en påverkad hematologi. Och symptomen är som sagt att de flesta är korta. Jag själv förkortar symptomen till höna, hud, öron, njurar, anemi. Där är hud, man ser kaffe och läppfläckar, man ser petekker. Öron, inte sällan är hörseln påverkad hos de här patienterna. Njurarna kan vara påverkad. Och sen har man en anemi, då av Fanconis anemi. Men även de andra cellinjerna kan ju vara påverkade. Det kan till exempel leda fram till, ja, men då petekker. Eller leda fram till neutropeni och infektionsbenägenhet. Man ser också en del missbildningar, till exempel skelettmissbildningar och tumproblematik hos en del av de här barnen. Förekomsten i Sverige är ett nyfött barn per år, det vill säga ungefär ett på 100 000 födda. Men betydligt mer i vissa grupper, som till exempel hos judar. Vi har en genetik, det är en autosomalt recessiv åkomma och det betyder ju att om det här finns hos mamman eller pappan så är risken 25% för barnen att få det här. Vi ser en underliggande gen, Fanconi A eller Fanconi B eller Fanconi C-genen. Behandlingen består utav att man initialt stimulerar benmärgen eller på sikt benmärgstransplantation och benmärgstransplantation har en god prognos om det är så att den genomförs hyfsat tidigt. Ett väldigt speciell typ av benmärgstransplantation är så kallad PGD eller föregås av PGD. Och det är alltså då preimplantatorisk genetisk diagnos där man screenar ett framtida syskon inför i en IVF-behandling för det här Fanconi-anemidraget. Och då kan man så här välja ut ett framtida syskon som saknar risken för Fanconis anemi. Det här används vid Fanconis anemi, används vid beta-thalassemi och vid Diamond Black Fund anemi också. Och de här barnen som då väljs ut på grund av sin genetik kallas ibland för Savior Siblings. Alltså syskon som föds för att rädda ett stora syskon. Det första fallet av Savior Siblings känner man till från år 2001. Och det har diskuterats ganska mycket vilka lagar som ska reglera det här och när det ska tillåtas. En annan typ, andra etiska frågor som uppkommer det är att när man gör sådana här preimplantatorisk genetisk diagnos så kan man screena även för andra drag som att man skulle kunna screena fram ett barn som är extra intelligent, någon som har ett visst utseende eller ett visst kön. Och hur påverkar det barn som är Savior Children att de är ju Savior Children? Det kan också så småningom ge information om släkten i övrigt när man screenar en individ för genetiska sjukdomar. Tack så mycket.